Välkommen tillbaka. Det är Nico Grem igen. Vi ska gå igenom och lösa ut urformler. Till exempel, vi har en formel. Vi tar väldigt, väldigt enkel formel. Till exempel, vi har omkretsen till en cirkel. Det är lika med diameter multiplicerat med pi. Alltså där cirkels. Cirkens kanske heter det. Omkrets. Så. Och så säger jag att jag vill lösa ut ur formeln så att det bara d kvar. Alltså d är lika med. Det är den som jag vill på alla andra uttryck här. Som ni ser nu. O är lika med. D multiplicerar med pi. Jag vill inte ha pi där. Så jag vill dividera båda led med pi. Så har jag d är lika med omkretsen dividera med pi. Så det blir lättare att räkna. Det här är ett verktyg som många matematiker använder för att det är lättare att räkna först ut, formen, lösa ut ur formen först innan man räknar. Sätta in värde. Som ni ser nu. Till exempel här som jag har här nu. Då om jag vill veta diameter är lika med. Om jag vet vad det är omkretsen. Jag vet vad det är. P vet det redan. Så. Varför vi måste gå igenom den här delen. Okej, vi ska titta en annan exempel. Ett annat exempel. Som heter. Den här är formen för att omvandla Fahrenheit till Celsius. Och jag ser nu att ni ska lösa ut ur formulär så att det blir bara Fahrenheit på ena sidan och resten är på andra sidan. Just nu är det bara Celsius grader. 1,8 där då. Och det första man kan göra är att vi multiplicerar båda led med 1,8. 1,8. Så här blir 1. Så här gör 1,8c. Är lika med f. Så det här med 32. Jag vill inte ha 32. Så addar jag båda led med 32. Med 32. Så får jag f Fahrenheit då. Är 1,8c addar med 32. Så den här använder jag om C är en given. Om jag har C så kan jag använda den här formen. Men om jag har F. Och här använder jag om F eller Fahrenheit är en given. Men man behöver inte tänka eller kunna utan till båda dessa. Det räcker att man kunna den en av dem eller ja, den här som jag har skrivit innan, den här. Och sen man kan läsa ut ur formen för f då. Ska vi titta på några exempel som ni har i er bok. Så till exempel en formel säger så här. A addera med B är lika med. Nej, A addera med 2, inte med B. Är lika med B. Och vi skulle lösa ut A. Jag vill inte ha 2 där. Så jag måste subtrahera båda led med 2. Så har jag A är lika med B, subtrahera med 2. En annan är. A dividerar med 3 är lika med 5b. Så jag vill ha bara A kvar. A. Så måste jag multiplicera båda led med 3. Så den här är 1. Så har jag A är lika med 15b. Så. Det finns några till. Till exempel den här. Vi ska läsa ut y den här gången.
Här har vi 2y, så tar vi 6x är lika med 0. Jag vill inte ha 6x där och 2. Men jag kan börja med positiv och negativ. Så adderar jag båda led med 6x. Så den här är 0. Så har jag 2y är lika med 6x. Dividerar jag båda led med 2. Nu ser ni att jag har bara y är lika med 3x. En annan. Då har vi 12x, så tar vi 4y, och där är 8 är lika med 0. Vi ska ha bara y på ena sidan. Och y är aldrig det negativ. Just nu har jag negativ 4 som ni ser där. Kanske ta en annan penna. Där. Den. Jag tror ni ser det. Och jag vill göra den till positiv först. Därför jag vill inte jobba med negativ. Så jag kan göra så här. Om jag adderar båda led med 4y. Så har jag. Den här blir 0 nu. Så har jag 12x. Adderar med 8. Är lika med 4y. Nu kan jag dividera alla termer. Alla termer. Inte bara en term. Alla termer. Så den här är 3x. Adderar med 2, lika med y, därför att den här blir 1. Då är man klart att omvandla den här då till bara y. Jag löser ett y, man säger så. Ja, de är inte så komplicerade. Det finns mycket, mycket komplicerade formler i den här världen. Men den som ni fick, eller den som vi ska gå igenom i den här kursen, är det våra enkla formler. Det är lite svårare sen i 2b eller 3b. Lycka till!